oss till gör och fram till livets källa av nåd oss för. Du ser i varje hjärta dess djupa nöd. Du ensam kan oss mäta med livets bröd. Rära själv oss nära din klaftröspord. Förklara nya vidder av livets ord. Låt någon fridlös hjärta dig möta här och se och smaka här hur djup du är. Det oss allt mer, o Jesus, i ordet din och öppna våra ögon för nåden din. Den djupa rika kärlek som bor i dig, låt över varje hjärta få gjuta sig.